Jag heter Khaled och är 19 år gammal. Jag föddes i landet Östturkestan, ett land som var ockuperat av Kina 1949. Min folkgrupp är uigur och vi pratar uiguriska. Vår folkgrupp har dock varit förtryckt sedan tidernas gång av Kina och just nu börjar det bara bli värre. Kina har skapat massor med koncentrationsläger senaste åren där majoriteten av uigurerna sitter fängslade just nu. De blir hjärntvättade där. Antingen för att de praktiserar sin egen religion eller till och med bara för att de har familjemedlemmar eller släktingar som bor utanför Kinas gränser. Det är inte mycket jag frågar av er. Det enda jag vill ifrån er är att väcka uppmärksamhet hos andra, kanske nära och kära, vänner eller sociala medier. Skicka vidare denna video till exempel. Leta information om oss uigurer. Det är det enda jag frågar av er. Tack så mycket.